kolla in det här. Satan! Jävla rum! Ja, helt ärligt, vi sätter oss i soffan, knäpper lite bira, knäpper lite fors. Ja, det är vi fan värda. Ja, det är vi värda. Knäpper en kung. Knäpper en kung. Knäpper en kung. Fan vad gött. En till dig. Skål på er, boys. Skål på er. Nu flyger vi. Sälen. Du fuskar ju det här. Vadå? Du kollar på kortet. Det blir lite, det är lite tomt här, hur ser det ut? Det är slatten kvar. Det är slatten kvar. Jag vet att vi bara sa en bärs ikväll. Och vi ska ta det lugnt. Men vad säger ni om jag säger att vi kanske knäpper en fors var? Och kanske upptäcker byn lite, vad den har att erbjuda? Vad säger ni? Vad säger ni? Jag är fan på den här. Alltså grabbar, det är ju after ski imorgon. Alltså, ska vi verkligen gå all out ikväll? Nej, inte all out. Nej. Vi kan väl upptäcka lite bara. Går ut och kollar och upptäcker lite. Ja, vad fan. Det behöver inte bli så sliriga. Det är första gången vi är här. Kom igen nu. Nu knäpper vi rackare. Kom igen. Skäpp på hoj. Skål. Skål. Fint. Okej. Fint. Vi måste ju för fan fortsätta nu, eller? Grabbar, kom igen nu, vafan. Det är after ski imorgon, vi måste ju hem och vila lite, eller? Efterfest! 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 Fan, är du på G eller? På G. På G vart då? Men va? Skämtar du? After ski, mannen. Jag har varit uppe så lågt sedan klockan 9. Åh, hur många vändor som helst. Ja, nu jag vet inte fan alltså. Vad är klockan? Klockan är ju fan 13:00 och after skin drar igång strax. Ni måste ju komma hit nu och möta mig i backen. Det är ju det här vi har väntat på. Det är ju after ski då. Ja, just det fan. Ja, men jag ska bara försöka få tag på Linus här någonstans. Så... möter vi upp dig. Blir det bra? Ja, men ta och leta fram han och fixa ihop er så syns vi här i backen sen. Jag ska upp och åka lite pucken nu tänkte jag, så... ja, vi syns ner och lyfter strax då. Det blir skitbra. Ja, bra, det blir bra. Ja, tack. Ja, vi ses snart. Tja.
Tja. Linus! Linus! Limpan! Limpan! Ja, Kåre ringde, det är ofta skrivna. Snart. Upp med dig. Jo, nej, jag vill inte. Jo, upp med dig. Det är en avtalsskrivna då som folk snackar om. Okej. Så vi går och byter om nu så drar vi. Mm. Ja. Okej. Okay. Ja. Fan. Boys, vad fan skämtar ni eller? Ni ser ju helt förstörd ut. Men herregud. Tja man. Tjena. Tjena. Man, hur mår ni? Det blev, vi ser helt förhjälpiga ut. Det blev lite sent igår. Ja, lite eller? Ja, men nu är vi här i alla fall. What's up? Okej, jag tänker så här. Vi ska till afterski, men ni är hungriga. Ja, jo så tänkte... fan. Jag behöver mat innan vi tutar igång någon kalas. Ja, bra. Alltså. Och en återställare. En återställare också, det är perfekt. För jag tänker, här runt hörnet är ju Tandodalens värdshus. Där de har lite så här dricka, bra mat. Och sen så har de även afterski, så det är perfekt för liksom oss. Precis vad vi är ute efter. Ja, det är jag tänker vi kan rida dit och hitta på lite grejer liksom. Ja, vi köper det. Vi drar det. Vi köper det. Yes, det är nice. Är det va? Ja. Det är så bra. Ja, Maestro. Du, ursäkta Maestro. Hade man kunnat få beställa? Maestro, ursäkta. Hallå, kan man få beställa någonting eller? Men vad fan. Nej men, spika upp er på korset och kalla mig för Peter. Vad gör ni här grabbar? Vad fan gör du här? Det är ju en stor fråga. Alltså så här grabbar, jag har fan jobbat 228 timmar den här månaden. Alltså jag har slängt in en madrass i köket, en 90-bäddare som jag sover på. Du vet, det är influensa, det är virus, varenda kotte här är sjuk. Jag behöver lite extra händer här i baren, boys. Caféet glömmer, jag vill ha en bärs. Jag vill ha, exakt. Nej, alltså jag går hem. Nej. Men vad fan! Kom igen, boys, jag behöver lite extra händer här. Kom igen, fan. Vi har jobbat 7 olika ställen nu. Kom igen nu, boys. Vänta, för fan, ölen ju. Kom tillbaka, ni skulle för fan få bärs här. Så här, boys, jag löser lite goda grejer. Kan inte lova allt från himmel och jord. Men ni hoppar in i baren bara och så kör vi. Hur fan kan det här hända? Ja, kom igen nu bara, för fan. Och en kortis. Ja, okej då. Fan vad trevligt. Kul att se er, fan. Kul att se er alla. Kul. Vad gör du nu? Det här box, det här kallas för en ubåt. Jag vet inte om ni har haft det innan, men det här kommer att jävla grejning. Nej, men vad fan gör liksom. Ja, okej. Okay. Ja, men egentligen så var 90-10 sekunder. Ja, men boys, nu flyger vi. Nu återställer vi. Glad afterski på er. Skitkul, yes. Skepp ohoj! Idag så befinner vi oss faktiskt i Sälen, i Tandodalens värdshus. Med jag och boysen och vi kommer köra en afterski edition faktiskt. Det blir jävla kul. Ja, det ska bli riktigt intressant. Ja, vad betyder ens afterski edition? För grejen är så här, jag har ju aldrig varit på en afterski edition. Jag har aldrig varit på afterski, jag har faktiskt aldrig åkt skidor. Vi har ändå åkt lite skidor och det är liksom mitt i skidbacken, dricker lite bärs liksom så här. Det är ubåt, hot shots och jäger, det är det jag tänker på. Det kommer bli intressant, vi ska även göra en grej som jag aldrig har gjort förut. Det ska bli kul. Ja, spännande. Stort tack för responsen på de andra drinkvideorna en gång. Och glöm inte att tumma upp där, prenumerera om ni inte har gjort det. Och kommentera vad typ av edition ni vill se nästa gång. Idag är det en liten twist på det. För vi kommer ju faktiskt kraka idag. Ja, precis. Ja, vi kommer köra att det är en som vinner som vanligt. Ni vet ju själva konceptet. Men de två som förlorar, de får häva i sig deras skit så att säga. Men det kommer nog bara 4 rundor. Och så kommer man få köra sin egna, så 5. Okej. 5 rundor. Intressant. Är det även med egna drinken då? Ska man behöva dricka sin egen? Nej. Undantag där. Undantag där. Nej. Den är till dig. Egna drink, ni kommer få dricka en själv. För jag har gått igenom djävulens fundament med allt ni har gjort. Det är fårtestiklar, det är sibbe. Det är fan och hans moster. Alltså. Avgaser. Etanol och fan. Ja, just det. Men vi är inte klara där.
Innan vi drar igång med den här videon så är det så att Forsen, Tom Collins här, reklam för 25+, glöm inte det. Knäppen som rackare finns ju på Systembolaget överallt i hela Sverige. Och vi har ju släppt mössor som vi gjorde för ungefär 3 veckor sedan. De sålde slut på 8 minuter och det är så jävla efterfrågat. Så vi kommer släppa några till nu den 10 februari 18.00 på vår hemsida. Länken står på skärmen just nu och sen finns även en direktlänk i beskrivningen. Sätt en timer i kalendern så att du inte missar det. Och när vi ändå snackar om Fors vill jag bara säga att under påskhelgen så kommer vi styra, vi kommer vara partners tillsammans med Tandodalens värdshus. Där det kommer vara en otroligt, otroligt fet fest här. Och sen även den 20 och 21 april kommer du köra utomhus. Housefesten tror jag det heter, något sånt där. Jag har aldrig varit i Sälen, jag har ingen aning. Men jag har hört och sett att det är sjuk fest. Så vill du dricka Fors, hänga med mig och massa andra och det är jävligt kul. Se till att komma förbi, det kommer bli riktigt bra. Skepp boy, boys, skål! Skål, killen! Nu flyger vi! Men det första vi kommer göra, det är faktiskt en Irish coffee. En barsked farinsocker då. Som vi kommer att lägga. Så lägger vi det åt sidan. Sen så kommer vi efter det köra lite kaffe. Toppenmaskin här. Så där, för fan. Där, satan i helvete. Ja, för fan. Ganska ordentligt faktiskt med kaffe. Kommer ej snåla. Nu undrar jag säkert vad vi kommer för alkohol till det här. Och det vi kommer köra då är ju Tullamore Dew. Vi kommer köra 4 centiliter av den. Och det vi kommer jobba med idag, det är faktiskt med Jiggers. Så vi kör 4 centiliter av den här. Kommer ta skeden och röra runt lite. Och det är egentligen för att jag vill kunna känna av att, att sockret har löst upp sig. Och som garnityr till det här så kommer vi att köra grädde. Så vi fyller ett lager av grädde. Det finns lite folk som kör lite olika här. De brukar ha antingen sådana här kaffebönor, det kan vara choklad. Det vi kommer köra är faktiskt lite riven muskotnöt över den. Sådär ja. Mina damer och herrar, första drinken avklarad. Det vi gör, det är en Irish coffee. Du som har varit på afterski sedan innan kanske har lite ställen här. Där. Du kanske har lite förtur. Ja. Ja, men för du kanske har druckit några såna här. Lite, och du slutar dansa här. Ja, jag slutar dansa, yes. Men du kanske har druckit lite sånt här, så du kanske vet lite när du har sett dem arbeta. Men det vi kommer göra idag, det är faktiskt en Irish coffee. Just det. Ja. Okej. Okay. Det är gott som fan alltså. Det är jävligt gott. Riktigt trevligt. Så det du kommer använda, det är det jag här. Okej, så berätta lite här. Hur känner du? Nu tar jag igång det här kalaset. Vad är det här för något? Muskotnöt. Vad gör man med den? Okej. Okay. Jag tror jag vet. Ja. Vad ska man ha socker till? Nej, men det måste... Så här Samuel. Ja. Jag kan inte stå och svara på frågor här. Nej. Det är inte en Q&A. Nej, okej. Okay. Så tänka på att det är ju Sälen. Mm. Det är högt tryck, det är säsong, det är folk som väntar. All right. Det står liksom 15 människor som har precis kört 8 varv i backen. Okej, vi börjar med att hämta lite kaffe. Ja, absolut. Vi börjar med den här. Okej. Okay. Whiskyn. Ja. Vet du vad, jag ska naila den här fint. Ja, det hoppas jag. Hur mycket är hela den här? Det här är en två, vi kör tvåan här, okej. Okay. Jag tar inte. En. Ja. Resten kan ju fan inte vara kaffe. Vet du vad, vi kör en 4. Okej, en 4. Let's go bro. Jag tänker, du har ju varit med väldigt många gånger här nu. Hur känner du? Ja. Känner du dig så säker? Ja, vet du, helt ärligt. Jag tror jag blev lite bättre på måttan. Det står folk och väntar. Men jag trodde det här socket skulle bara kingas liksom här uppe på. Men är det inte socket som är på uppe på? Nej, det är ju den här nöten. Eller är du säker? Det är både och, eller hur? Det är både och. Yes, jag fick svar. Okej, okay. Vet du vad? Jag tror jag är skitenkelt. Nu gör man bara så här. I hear you. Och sen... Alltså jag vet, här, du får fan gudkort just nu. Alltså jag blir för fan less. Vem ska du servera det här? Fattar du liksom om Gunde Svan klampar in här? Ja. Han har kört 8 jävla race här uppe i backen. Klampar in även en Irish copy liksom. För att sätta sig ner vid brasan och lugna ner sig. Ja. Så serverar du det här. Då ska det här hjälpa nu? Ska det här hjälpa tänkte du? Vet du vad? Vi får lösa någonting bara. Ja. Vi får göra det bästa av sitsen, och det är här vi är tyvärr. Sjukt jävla tråkigt Samuel, att jag måste dö upp det gula kortet på en gång. Ja, det var jävla hygieniskt av dig att stoppa ner tassarna där. Okej, men vad gör man då? Jävla hygieniskt av dig. Fy fan för dig. Ärligt nu, vad gjorde jag för fel just på det där sista? Jag kommer förklara sen.
Men nu kan du för fan gå och skämmas där borta. Okej, här har du min drink. Hade, om du får det här så vet, hade du velat dricka? Vet du vad? Jag hade... Ja, jag hade tagit den. Du hade det? Ja. Ja, just det. Ja, men du har ju inga smaklökar kommer ju på. Tack för mig. Absolut inte. Absolut inte. Alltså. Vi ses, kringen. Ha det bra. Tänk igen vad fan du har gjort. Och så kommer vi tillbaka. Ja, okej, jag ska göra det. Yes. Men alltså, seriöst? Ja, ja! Alltså, det är första momentet. Kasper, Kasper, Kasper. Ja, skärp på hår på dig. Kul att vara här. Välkommen. Tack som fan. Alltså, de här straffen liksom, hur tänker du? Alltså, för att förloraren måste ju dricka upp allt. Ja, jag vet. Jag har en papperskorg precis här bredvid. Ja, jag kommer göra mitt bästa, ja. Som alltid. Jag kommer ge mitt allt, men jag känner att jag kommer inte vara... Det var länge sedan och jag vet inte. Scenen är din för fan, kör igång. Okej, men du måste ju... Vad har jag för alltså, ja, du måste introducera mig lite, jag är ny här. Det vi kommer att göra då, vi kommer en Irish coffee. Okej. Okay. Så let's go! Ja, men som vanligt, det är moment, det är hygien, högsäsong, det är stället. Det vi kommer rulla liksom. På folk liksom. Okej, okay, så jag börjar med visken tror jag. Fan, det är alltid det här, vilken ordning man ska köra momenten. Det är det här jag alltid failar på. Men jag tänker att jag fyrar whisky. Typ så. Ja, sick. Och sen ska vi ha lite kaffe. Ah, jävlar, ja, det är lite varmt. Jag har börjat med visken liksom, spriten. Jag kommer sakta hälla ner kaffet i spriten för att det ska blandas runt lite grann. Och så tänker jag att jag kommer toppa av det med grädden. Ja, snyggt. Men jag har ju för fan inte hela dagen på mig. Jag skiftar med... Men... Är du säker på det? Ja, jag är helt säker. Nu kör okej, det hade inte jag varit, men jag kör på. Men när du säger så där så blir jag jätte... Nej, men kom igen nu, Linus. För fan, jag har inte hela dagen på mig. Jag säger bara att jag kanske inte hade gjort det. Nej, okej. Men nu pourar vi ner den här skiten här. Ja, vet du fan vad jag sitter och kollar på just nu, men okej. My brother, du kan inte stå och säga så där. Ja, men vadå? Men då tar vi den här jäveln och så försöker vi med något. Mycket grädde du gillar, va? Men vad fan, man ska ju toppa med skiten då. Ja, men jag tänker liksom... Ja. Vad är det här? Den är inte ens öppnad. Ska man bara... Alltså, nu vet jag inte vad fan du håller på med och vad du gaggar om. Alltså, det blir sjukt. Ja, men jävla hygien du hade då. Fan vad snyggt. Sådär! En Irish coffee. Alltså, jag vet inte vad du har haft de där jävla fingrarna och pillat på. Ja, men de är tvättade. Färgen är ganska bra och sådär. Men vilken var din då? Du kunde ju ha sagt det från början. Aha, nej, men det är ändå lite kul att du nämner det nu. Om du själv har druckit en Irish coffee så vet du nog hur den ser ut. Ja, men jag brukar inte köra... hur skulle du se då? Att den ska se ut. Kan man säga som den första där kanske? Ja, så den ska se ut som avföring nästan. Så tjafsa inte mot rådet, du fattar det. Det gör jag inte. Tjafsa inte mot. Det gör jag inte. Nej. Jag lyssnar. Nej, förlåt. Ja. Förlåt. Nej, bra. Tack så mycket, Kasper. Tack. Ber om ursäkt. Och nej, men det är okej. Ja, tack. Vissa börjar lite starkare än de andra. Cornelis, han är en jävla karaktär. Så det ska bli kul att se lite vad han har erbjuda. My god, jävlar. Jag känner här. Ja, oj. Vänta. Nej, vänta. Trevligt. Trevligt. Vad jag har hört, Korre, och vad jag har sett... Har de sagt att jag håller på att fuska eller? Det går rykten. Det går rykten om att du håller på att fuska och söker upp. Ni tittare vet hur jävla dålig jag har varit på att göra drinkar. Du har ju förlorat du varje också. Gång. Du har ju förlorat varje gång. Jag har förlorat gång. Varje gång. Men jag har inte pluggat på några jävla drinkar hit och dit. Mm. Jag pluggar på kanske hur mycket... Angostura vitt man ska ha. Kanske inte ha en hel jävla flaska. Ja. Kanske är bra att ha det. Kanske hur många centiliter sockerlager och sånt. Ja, men jag säger bara, det går rykten. Jag pluggar inga drinkar. Jag har inte gjort det. Scenen är din. Det är som helst. Nej, men det här blir ju sjukt spännande. Irish coffee, det har jag faktiskt druckit tidigare. Med min, med min sambo, faktiskt. Trevligt, va? Se på fan. Var är du då som gjorde den eller hon? Vi drack den ute, kringen. Vad betalar du för den då, om jag får fråga? Den är ju dyr. Ja. Alltså, det är en dyr drink. Ja. Bara för att den är, det kräver det är kaffe. Ju lite, det är ju en efterrättsdrink egentligen. Ja. Så när man har käkat kanske tre rätter så alltså, kanske man tar in den efter. Tyst. Ja. Tyst på dig. Tyst. Jag ser farinsocker. Ja. Eller brunt socker. Ja, brunt farinsocker. Det här, det är ingen shaker någonstans. Alltså, hur mycket ska man ha i? Alltså, den här killen, varje gång. Du gillar socker, du. Jag gillar socker! Poj. Ja, men det är okej. Okay. Du har lite på lönen bara för dig. Ja. I see you. I see you, kingen. Jag kör en fyra där. Ja. Så vi får inte köra för mycket kaffe här, tänker jag. Ring. Och där har vi den. Det här är godnatt, de och herrar. Oj, nej.
Känner du klar? Nej, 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 nej. Kasper, tack så jättemycket. Det är lugnt, gubben. Det är lugnt. Sexy du. Skärp på dig. Nej, jag är förvånad. Jag är chockerad. Alltså, jag är chockad. Cornelis, Kralo Hancho, Kralo on the beat. Kill it, fish Kralo liksom. Alltså, han nailar den. Okej. Vi är redo. Alltså, ja. Du och dansa kring. Ja, du. Mår bra till mig. Du är glad för vår insats. Mår bra till mig. Kul, jag har inte smakat era än. Jag tänkte göra det framför er. Okay. Så att alla får se reaktionerna. Okej. Okay. Den här var ju min. Jag har redan delat ut det gula kortet, det har jag redan berättat. Vissa var starkare än de andra. Vissa var i mitten och vissa var ju alltså längst ner i näringskedjan. Skepp och hoj på Samuel. Då tar jag nog redig klunk där alltså. Det är snyggt. Det är mycket grädde här. Oh ja. Hur tänkte du där? Alltså, ja, smakmässigt. Vet inte fan vad jag ska säga. Limpan? Limpomeister? Ja. Mm. Kralo on the beat. Ja. Alltså, ja. Okej. Okay. Tack så mycket! Jag vet inte vad som har vunnit den här. Så här, boys. Jag kan säga så här. Samuel. Du var, nej. Du ska stanna kvar. Så här, Samuel, du var ju helt jävla bedrövlig. Alltså sämre, det är för fan. Alltså jag är tvungen att googla efter sämre och inte, vänta, tyst. Jag är tvungen att googla efter sämre alltså personer och inte ens då hittar jag. Du ser den här rackan. Du knip. Vad är det här för något? Käftar du mot rådet? Här och ät. Vi pausar lite, boys. Samuel, följ med ut i baren. Samuel, ska du ta av dig mössan? Käftar du mot rådet, då får du en peppis. Aj. Ja. Nej, alltså, fuck you, Kåre. Gör era grejer där. Gratulerar. Tack. Gratulerar. Tack. Linus, nu flyger vi. Nu åker vi. Oh, vad asgod ju, vad fan. Ja, det. Hur kunde du inte... Du sa att den... Momenten, kingen. Momenten. Du, den är jävla moment. Moment. Jag har ju fått lite kritik att jag är antingen för hård eller för snäll. Men jag tänker att jag ska försöka vara så hård som möjligt den här gången. Men i alla fall, det vi kommer göra nu, det är faktiskt en rosa panten. Pink panten, jag tror det är många av er som har druckit. Den. Jag tänker börja med att kyla ner lite glaset. Jag kommer göra alltså så här. Den finns att göra på flera olika sätt. Markera på massa. Jag kommer göra den på ett lite annat sätt. Det kommer bli lite mer som en milkshake. Jag tänker det kan vara jävligt nice. När du kommer in och det är en brasa. Lite varmt och bara något svalkande. Men det vi kommer börja med det är faktiskt vodka. Vill bara poängtera ut att den här nya flaskan är skitful. En tvåa vodka. Och så kommer vi köra likör 43. Så jag kommer köra en femma likör 43. Ja, men grenadin för att få det lite söta, lite surt. Så vi kommer köra en centiliter på grenadin också. Den är lite kraftig så man ska vara lugn. Sen eftersom att det ska bli lite som en milkshake så tar vi den fetaste mjölken som finns. Röd. 10 centiliter. Så kör vi vanlig grädde så jag kommer bara hälla ner det. Men det vi kommer köra det kommer bara vara en skvätt grädde. Sådär. Det är rikligt med is här. Inte skämmas. Jag har faktiskt ingen strainer att jobba med idag. Så det vi får göra det är bara lite hemma gjort. Det är inte så farligt. Håll den här för att hålla isen inne. Skjutsa upp den här, Jannen. Jag hade faktiskt velat ha lite färska körsbär. Men det fanns inte så vi får bara jobba med det vi har att jobba med. Och hon på Ica sa att det inte var säsong. Och det kan jag fan i mig köpa att det inte är säsong. Så det här är min version av Rosa Pantern. Skärp oj. Samuel, du har ju säkert sett harakiri-gubben. Det är stark hår och så vidare. Det vi kommer göra idag... Vad fan har harakiri-gubben med drinkar? Det vi kommer göra idag, det är en Rosa Pantern. Pink Panther. Ja! Så du ser ju. Det är bara skepp och hoj. Du får ditt sugrör, du får smaka om du vill. Nej, men jag kommer inte behöva göra det. Problemet är ju då att jag är laktos. Så sånt här får ju kaggen att... starta igång. Just fan. Måste man fråga, varför har du köpt en plastvodka? Det är plast. Plastkanna. Jag vet. Vad händer med världen? Shake it, shake it. Man vill skaka med is. Man vill skaka med is. Okej, okay, jag behöver sätta den här. Och jag vill bara säga återigen, helt ärligt. Håll ett extra öga på Kåre. Jag kommer hålla ett extra öga på Kåre. Jag har hört att det är cheating på gång. Ja, det är. Jag kommer köra en tvåa vodka. Okej. Okay. Trea, likör 43. Så där har vi tvåa. Mm. Där. Kingen, mellan dig och mig. Ska allt skakas här?
Ska allt skakas? Nej, jag kan ju inte berätta. Nej, jag vet. Du förstår inte du själv. Vad har du att erbjuda? Du vet det där Forseventet du kommer styra här nu. Jag fixar VIP till dig. Alltså på plats här. VIP. Boende också? Ja boende. Ja. Boende. Skjuts fram tillbaka och VIP här. Allt ska skakas. 4,5. Kör en till 4,5. Grädde. 2 på det. Där. Skulle du säga att det är en skvättgrädde eller vad skulle du säga? Ja, en liten, en liten sån liksom. Den här kingen ska man nog ta lite piano med. Okej. Den är ganska liksom koncentrerad. Ja, så jag kör en etta. Får man ett leende när du skakar? Ja då! Nu flyger vi kingen. Nu skjutsar jag lite is här igen. Eftersom vi har ingen spray här. Så. Sen ska vi ha en sån här. Du. Hygien va? Bara snacka om hygien. Kommer ju behöva göra en liten touch. Ja, du kan ju toucha den, det är okej. Så. Och där är vi hemma. Nej men jag är ändå glad. Kan jag säga. Fan vad kul. Jag är ändå glad. Jag med. Det kan jag faktiskt säga. Det är väl lite små saker. Och jag hör dig på det. Ja, men generellt så tyckte jag att du är fan bra. Ja men jag tycker ändå Samuel gjorde bra ifrån sig. Tjena kungen. Tjena. Hej. Lite tråkigt att du torskade första. Ja. Men det var ju på håret som sagt Samuel, han gnällde lite att han känner att det är lite cheating på gång. Det vi kommer göra idag det är en rosa panter, en pink panter. Åh jäklar, det är... Är det någonting du har druckit? Aldrig provat. Får man ta ett smaktest? Absolut. Ja. Vilken är din då? Det kommer jag inte säga. Ja, den där ser helt mosad ut så att jag antar att det inte är den. Jag provar den här. Den här ser bättre ut så det är nog din. Ja, den här var god. Vi börjar med shaker här då. Shit, den här, jag måste säga, den här Irish Coffin. Den slog. Man är lite tom i magen, så den, man känner av den. Alltså ja, det kurrar i min kage kan jag säga. Ja, och så skickar du en Irish Coffee på det. Då, nej men vi kör en femma, vi kör en 2,5 vodka. 2,5 vodka? Ja, då har vi den. 2,5 med likör 43. Ja. Väldigt god faktiskt. Ja. Likör 43 är riktigt bra. Man kan bara dricka den med mjölk som den är. Kör 2,5 där också. Ja, men vi kör grenadinen också, men den ska vi inte ha lika mycket av, en två av den här. Ja. Vi kör en två av vispgrädde. Skulle du typ anse att det är en skvätt eller? En skvätt vispgrädde liksom, man ska inte ha så mycket av den. Okej. Okay. Och så lite mer mjölk, för det är lättare än vad grädden är. Grädden är ganska tjock. Ja. 4 grädden, men jag tänker fan man ska ju fylla upp den där jäveln. Nej, vi skippar, vi kikar igång här faktiskt. Ja. Så mycket som det går. Shit, vad den här ser rosa ut. Fuck. Gör så. Och så... Hur fick ni den så jävla skummig? Jag fattar ju redan här att jag har gjort något fel alltså. Men jag mixar om den där jävla. Alltså, vad fan håller du på med? Ja, men jag rör om det. Vad fan håller du på med? Ja, men vad fan Kasper. Det är så nej, men alltså på riktigt. Men det är så jävla mycket ingredienser. Vart är hygienen? Vad fan håller du på med? Har du lagt en smutsig kniv här eller? Nej, men vad fan ska du ta kniven? Därför att röra om. Ja. Jag vet inte om jag hade varit så jävla taggad på att få liksom någon jävla tjomme som stoppar ner knivjäveln och håller på att röra runt. Vet du vad? Jag har ett jävla plommon och håll käften. Det är inte ett plommon. Det ska vad jag är det för något då? Det är inlagda körsbär. Vart finns sugrören då? Behöver vi gå till Specservice också eller vad fan är frågan om? Här har du rosa panten. Senap, ketchup och dra åt helvete. Nu, jag kan säga så här, det är senap, ketchup, trevlig helg för dig, det är gult kort. Japp, tack. Ber mig ursäkta att du visselpipar, men ibland måste man ta i hårdhandskar. Och om jag är tvungen, då tar jag fram visselpipan. Vem fan stoppar knivjäveln och håller på rör runt? Du har barsked, du har sugrör. Vad fan händer? Det är som att han ska stoppa ner fingret och hålla på och lalla. Bli förbannad, alltså. Jag blir lack. Alltså, fan! Så här, Karin, jag vill bara prata lite snabbt med dig. Du var ni första. Ja, helt fantastiskt. Hur känns det? Det är superkul. Det är superkul. Ja. Men alltså, det betyder inte att det kommer gå uppåt nu liksom. Mm. Utan vad som helst kan hända liksom. Och jag antar att du inte kommer säga vilken som är din nu. För att de där borta blev lite... Ja. Nej. Ja. Du får smaka en av dem. Jag kommer smaka den här. Ja. Ah! Fantastiskt god. Den här var wow. Smakar ju klamydia i en burk. Klamydia i en burk, fy fan. Klamydia i en burk.
Ja, behöver du hjälp eller? Jag kan inte dricka den här. Tack, tack så mycket. Jag antar att det här är din, för den var väldigt vacker. Jag tror inte du hade lagt på en sån här ful liten grej där. Du kanske såg det totalt, men det blir jättebra. Is i glaset. Ja, okej. Okay. Börjar med lite is i glaset. Vodka här, tänker jag. Vi kör en liten trea. Det här var en trea. En tvåa. Det är en tvåa där. Och den andra är 4,5. 4,5. Kör en. 4,5! 4,5! Västerbron! Alltså Västerbron, my heart. Alltså Västerbron, det är så jävla bra. Kör en trea där. En trea där. Okej, okay, snyggt, snyggt, snyggt. Bah! Bah! Men vi kör... Oj, nu blev det lite mer där. Nu blev det kanske 1,5 där. Här! Aromer. Aromerna doftar upp. Mm. Vad känner du? Vad känner du? Jag känner... Jag känner... Söta jordgubbar och liksom... Nu jag kör en etta där i alla fall. Någonting. Kör en sån. Och sen nu. Vispgrädde ska vi ge dig. Tror jag. Eller du kanske prankar. Jag fattar inte vad fan vi ska göra. Alltså helt enkelt. Vi kör en... Kom igen nu Cornelius, jag har för fan inte hela dagen. Två grädde, två mjölk. Tack. Okej, okay, absolut. Sköt på dig liksom. Tack för mycket, Kasper. Och jag spilla mjölk bland isen. Det var inte så bra, men vi kör där och så. Vi har ingen... Nej, jag ska visa hur du gör. Ja, kul. Så det enklaste sättet som jag har visat alla andra. Att öppna upp den och sen så gör du bara så. Ah, okej, okay, kingen. Bra. Ja, det här luktar gott. Alltså om inte... Ge mig skaket. Ge mig skaket där. Woo! Vad nöjd! Oj. Det är bara för att få dem där borta. Jag vann! Ja, alltså grejen med Cornelius, det var att han hypade upp sig själv. Jag har vunnit och lalla, men det är ju fel centiliter. Och sen så han använde ju samma is, han la is, men skickade ut den för att det blir ju vattnet. Så nej, Kåre, du var inte så djurig som du trodde. Din jävla sopa. Hej, Kaffe. Tjena. Tjena, tjena. Ja. Boys, hur tyckte ni att det gick? De ser väldigt intressanta ut. Ja. Med G. Intressant. De alltså, bara så här, de ser ju väldigt bra. Jag ska... Två är glömt körsbär, eller två är glömt körsbär. Nej, ena ligger faktiskt i här och glappar. Och de har ju... Jag vill att ni alla smakar, för det här är min. Okej. Okay. Jävlar, den är god. Den är jävligt god. Jag kan säga så, det här är min. Det här är Samuels. Det här är Linus. Och det här är Cornelius. Alla gjorde inte helt perfekt momentet. För att man ska egentligen isa glaset. Och sen så innan man har skakat klart så häller man ut isen. En ny is för att det hinner ju smälta. Så man inte, men det är inte miljövänligt. Det är inte miljövänligt där, Kasper. Ja, men det är onödigt att slösa på is. Förstår du vad jag menar? Okay. Låt låt han prata. Is är ska du käfta emot igen? Och vatten behöver folk för att dricka. Ska du käfta emot igen? Ingen avlever utan vatten. Ja, kör vi. Har jag ett ord till från dig, ja. Det blir poäng av drag. Yes, yes, ja. Men så här ligger till. Linus smakade faktiskt på din sommel och tyckte den var jävligt god. Korre smakade på din och höll på att spy i munnen. Jag kommer att smaka här, ja. Det där är Korre. Det är Samuels. Samuels, ja. Jag tyckte att din var snygg, Linus, så jag följde den. Tack. Tack. Ja, den ser ju faktiskt trevlig. Den var så jävligt trevlig. Jag måste ändå säga att den ser fin ut. Jag kommer inte kräka så. Min är stark nu. Kolla. Ja. Jag tror jag fuskar. Fy fan. Jag tror jag fuskar på drinkar. Yes! Smakar bara. Då är det någon sån. Jag vill gratulera Samuel. Du har vunnit denna. Tack så fan. Tack för att få er på er. Ett nöje. Gratulerar. Kanske det uppskattas. Det är... En vinnarbild. Jag tror ändå inte att den här är så illa. Som jag, du säger. Jag tror inte min är så äcklig. Alltså din det var inte äcklig. Hela drinken ska ner. Skepp på hoj. Oj. De här karaktärerna var... Vafan, den fastnar ju någonting. Idag tack, Cornelius. Ta ett sugrör då, om du inte kan svepa. Okej, men du... Lin, fan, limpan. Ja, men den var trevlig. Den var faktiskt god. Det är det. Yes! Åh, nej. Och den kom upp. Åh, nej! On the beat! Kill the fish on the beat. Kill that fish. Ja, grabbar. Välkomna. Jag har ju kallat er till rådet. Vi har ju typ gått igenom med hälften av drinkarna, kan jag väl säga. Det är ju 4 runder och vi har gjort 2. Cornelius, ja. Du
tycker att jag är lite fel i min bedömning. Du tycker att jag tar Samuels och Linus parti mot ditt cheating-anklagande, ditt fuskanklagande. Bra, generellt det tycker jag. Bra, nice, bra, generellt sett så kan jag säga att du... Har jag fel? Tyst, du kämpar inte mot en rådmedlem. Generellt sett så tycker jag bara att du ska knipa snoken och vara tyst. Sen här på sista drinken så... Knip snoken, sa du. Din jävla puckelpist. Håller du klaffen med dig? Sen på sista drinken tyckte jag att du hypade upp det lite för mycket. Du stod där på. Jag har vunnit. Man trodde det var en Eurojackpot liksom. Jag förstår inte vad som fanns igår. Men det slutade med att du fick förlora. Linus, jag är besviken. Jag förstår det. Det är första gången du inte har den där jävla poäng. Ja, men jag skyller på att vi är högt uppe i landet och det är jobbigt för skallen. Men det är ingen ursäkt. Samuel, du är lite som ett... man vet inte vart fan man har. Nej, du är lite hal. Det är det som är roligt med. Du vet när du kastar en boll in i ett roulettehjulet. Börjar du bli lite pickalurven? Nej, jag behöver inte dricka för drinkrundan, men det behöver ni göra. Men så här, man vet inte exakt vart man har det. Antingen så kan du... Ding, ding, ding. Här glider kingen in. Lite dit jag vill komma. Antingen så kan du prestera om du vill. Och ibland så kommer ju nog i någon jävla cirkusapa. Jag förstår inte liksom, det är inget så här. Nej, jag vet. Men det ska bända på det. Ja, det är väl vad rådet har att säga. Jag skiter fullständigt i vad ni har att säga. Det kommer jag inte att lyssna på och jag vill inte höra. Okay. Så nu går vi vidare mot tredje grejen. Den har inte jag gjort ens själv, så det ska bli intressant. Jag kommer ju vara hård som vanligt, men rättvis. Rådet stänger här. Okej, vi är i köket. Det är inte i barn, men vi ska ut i barn lite senare. Vi ska göra äggtoddy. Jag har faktiskt aldrig druckit äggtoddy. Jag har aldrig gjort äggtoddy. Och jag vet att man kan skära den och vet du fan. Jag är väl inte den bästa i köket. Jag kan de simpla grejerna man bör kunna, men jag är ingen masterchef 2014 här. Eller 2024 menar jag. Jag är domare här. Så gör jag fel, det är inga jävla problem. Vi ska separera vitan ifrån gulan. Så vi knäcker den här även lite. Okej. Och jag... Aha. Fan, jag är ju typ proffsig på det här, Tio. Ja. Satan. Okej, och sen så ska den bara smask ner där, ja. Skicka det där, ja. Det vi ska köra i, det är faktiskt socker här. Snåla inte med sockret, såg jag. När de gjorde den här. Den där. Så tar vi en kanelstång, såg jag att de gjorde. Alltså grejen att jag så här, alltså jag lovar att jag gör nog inte det rätt. Alltså jag gör inte det här nog rätt. Fan, ja, jag har aldrig gjort äggtoddy förr. Det här blir kul. Och nu är det bara puff, bara exploderar. Oj, satan vad den kör nu på en gång, Theo. Nu blir jag stressad, jag ska fan inte vara i ett kök, märker jag. Det bränns ju nu. Nej, satan vad den kör. Åh, fy fan. Ge mig skeden. Det här är fan abort mission, alltså. Satan vad varmt det var. Fy fan, Theo. Vi får göra om. Så, jag sänder lite mjölk här. Skäms inte. Och så skickar vi ner en kanelstång på den här. Den på pannan. Dra igång det här jävla kalaset. Ja, fan ja, vi rör om lite. Fan, och det ska bli något skum. Hur vet jag inte. Okej, jag tror fan inte att det ska koka så här. Eller det blir skummigt. Så vi drar till baren och så kikar vi hur det här blir. Om det är någon i kommentarsfältet så får ni jättegärna hjälpa till. Jag har ju förberett mig ett litet glas här. Så vi ska se om jag kan hälla det lite fint över. Ja. Ja. För fan. Alltså jag är typ nöjd helt ärligt. Så kör vi lite choklad här. Ja. Som topping. Jag är typ lite nöjd. En liten rom här ja, som jag har valt ut. 3 centiliter på den här. Ja. Och så kommer vi även köra lite red port wine. 1 centiliter. Vad fan. Ja. 1 centiliter. Och så ska vi röra om den här lite. Så att det får gojsa till sig och blanda. Ja, lite mörk choklad kommer vi köra. Sådär ja. Och här har vi äggtoddy. Jag är typ nöjd. Alltså jag är ärligt nöjd. Det här var kul. Det
Hej, ja, vi kör lite trolleri. Ja, det gör jag, ser det. Jag kan dock säga det här. Jag gjorde det här precis. Ja. Och jag är fan jag är fan stolt över mig. Ja, du okej, men vad du ska göra? Äggtoddy. Och vi jobbar centiliter bara. Ja, men det ska jag säga. Eller inte bara, men alltså för fan, kom igen nu, kingen. Du är ju inte hela jävla dagen som står här och står chabla liksom. Ja, du kollar ner the papers, Corey. Jag ser att det ligger, som det ser ut, lite äggvita där. Jag har en känsla av att du bara använt gulan. Exakt. Ja, jävlar vad järnkontoret fick jobba. Satan! Vill du säga att du är bra på att separera? Har du gjort det innan, Micke? Nej, det har jag inte gjort. En gula. Ja, sköp på er. Hur många ägg tänker du använda? Jag kör nog två. Okej. Okay. Eller, ja. Ja. Ja, jag kör två. Ja. Socker, vad är det för socker? Ja, det står på paketet. En. Ja. Två. Ja. Börja med tre. Jag börjar där. Jag får väl där, kring. Jag behöver inte garva. Nej, vet du vad? Jag tror jag börjar med så här. Vet du vad? Vi kommer nog köra lite mjölk här nu. Okej, okay. Hur mycket tänker du? En, två... Så 8 centiliter är vi uppe i nu. Tre. Fan, det bara skjuts på mig. Okej. I see you. Se till nu känner jag redo till barn och hälla upp och presentera. Nu vill jag smaka på det här. I baren eller? Nej, här, värma. Okay, ja, men eller vadå? Får jag inte göra det eller? Jo, absolut. Ja. Det är bara lägga på den. Men kingen, nu vet jag vad jag skulle ha gjort. Socker skulle ju smält när jag värmt det. Alhamdulillah. Den kommer alltså bli varm väldigt fort så du vet. Okej. Okay. Alltså den är redan igång. Va, är det på högsta nu? Så man dricker den här varm, eller hur? Jag har aldrig druckit äggtoddy och jag har aldrig gjort äggtoddy. Vad fan är alkoholen då? Ja, den är i baren. Ja, exakt. Det ser ut i. Vet du vad, det var onödigt att jag vispa. Jag tror inte det förstör smaken på något sätt. Men hade jag bara värmt på det här. Tror du det förstör momentmässigt? Ja, det tror jag absolut. Ja. Men vad fan gör vispen här då? Eller ska jag använda den sen? Då hade den varit där borta. Eller? Kingen, vet du vad jag kommer göra, Mr. King Kong? Ja. Jag kommer smacka i en till sån här rackare. En fyra, eller vad är det? Ja, du har typ haft snart 20 centiliter. Ja, du har haft... Ja, alltså jag vet inte, hur fan ska jag veta om det är varmt? Jag får inte peta i, för då är det dålig hygien. Ja. Nej, men det är ju sant, eller vadå? Ja, jag la den på max nu. Det här blir skitbra, nu går vi. Ja, mot baren. Vad ska jag ta med mig? Kanelen antar jag. Ingenting ska du ta med dig. Kanelen då? Ingenting ska du ta med dig. Nu sa du att vi... Du men kanelen då? Du sa att vi ska gå till baren. Så resten lämnas och nu går vi till baren. Skämtar du med mig? Fullt jävla seriöst. Men vänta. Jag var helt... Ta med den här och gå ut. Jag... Fan alltså. Ta den. Nu går vi ut. Får jag prata? Får jag säga en grej? Ja. Kommer du med en sån här jävla kanelstång, stäng, sträng. Ja. Fuck, nej, vet jag. Du får inte använda. Det vill bara säga. Ja. Då tror jag att det är en jävla... Garnityr, eller vad heter det? Garnityr. Jag tror att det är en sån som ska vara på glaset. Men det som är här, det ska vara här. Och det som är där, det ska vara där. Så följ med, ta den här. Idiot. Nu kommer du ut! Nej. Fuck! Sen får min mamma... Fuck you! Alltså om Pierre hade varit här, han hade varit rosenras. Nej! Nej! Hej! Nej! Jag fick jagat! Jag får inte ha din bakficka. Nej. Nu går vi ut, du och jag. Ja, kom. Nu kan du och jag gå ut. Bara för jag säger det, får inte jag bara, shit, vänta, jag kom på en grej. Nej, men det är för sent. Jag skulle inte börja om med allting. Jag tänkte lägga i den och blanda runt lite. Det är för sent. Ja, det där är fan i mig dålig stil. Helt ärligt. Här är min. Ja. Och jag skiter fan i din jävel. Ska det här också användas? Ja, det är som jag på brädan, kringen. Åh. Ja, jag har inte hela dagen på mig. Jag har precis blivit nerduschad här, ja. Ja, vad fan. Lite tempo för fan. Ja, jag kör en tvåa av den här. Ja, tänker du hälla i glaset eller där i? Här i. Okej. Okay. Så. Ja. Och vad fan är det här? 20 prolle, kingen. Etta. En etta. Det
Du lämnar lite kvar där, ser jag. Ja, bara dra ner allt. Ja. Nej, men det är ju onödigt. Det är vask liksom. Onödigt. Spill. Nej! Vadå nej? Nej! Manu, du sprutar ner mig. Jag fick i ögat, ja. I öra. Ja. Nej, du kan gå och hämta nästa person. Ja. Släpp chokladjäveln. Nej. Släpp ut härifrån. Det var nog fan mig det värsta jag sett i hela mitt liv. Alltså sämre person, du kommer ifrån. Gå härifrån! Välkommen! Tack så mycket. Välkommen. Ska du hugga mig här inne eller vad är det som händer? Nej. Men jag vill bara säga så här. Det var första gången jag gjorde det här. Okej. Okay. Jag klarade det på första försöket. Eller vi ska göra äggtoddy. Alltså, fy fan. Har du gjort äggtoddy någon gång? Aldrig gjort. Aldrig druckit. Ja, men det är samma här. Jag har aldrig druckit och aldrig gjort. Så det vi ska göra, vi kommer göra lite grejer här. Ja. Men du måste ju ändå ge mig någon, alltså så här, vad är det jag ska förbereda? Vad är det jag ska göra? Va? Ja, men så här, gå igenom. Ska jag steka någonting eller? Nej, men det får ju välja själv. Nej, men alltså, vad fan. Muscovado-rörsocker. Ja. Vad är muscovado? Du är som muskotnö. Alltså, det är väldigt starkt socker. Lite pikant i smaken. Man ska kanske inte ha hela ägget. Jag tänker, det är gulan eller vitan? Vi kör gulan på den här kingen. Oh. Ja, men det finns handduk här så du kan torka. Okej, ja. Kör en gulan. Jag kan ta upp det där sen. Ja, du kör på två ägg. Två ägg. Okej. Okay. Jag rörde ingenting annat. Ja, men det är okej. Okay. Du ska ändå tvätta av händerna, tänker jag. Ja. Och så har du handduk här. Åh, det är för fan! Varför är det som en jävla tobak? Ja, den är lite, men den är väldigt tjock och den är stark i smaken. Stark i smaken? Ja. Okej, okay. Då tar vi bara lite grann då. En sån här klick. Jag har ju, det, men jag har ju sett det. Jag menar, att du gillar lagom mat. Jag tycker det, liksom. Ja, men det är väldigt kul faktiskt. Ja. Testa nya saker, men ingen av de här äggen. Ja, ägg är ju nice och mjölk, men ja. Det här. Okej, okay, men vi kör ner lite, ja. En liten, det är typ en halv sked. Ja, okej, okay, absolut. Ja, ser jag ju kanel här också. Jag tänker väl att det ska finnas med i smaken. Jag kastar ner en stång. Ja. Vi kör lite mjölk då helt enkelt. Hur mycket tänker du? Vi kör typ en 10 skulle jag säga. Mm. Två, 4,5. Ja, 8. En 8, absolut. Oh, jävlar vad det stänker. Nej, men det här kan ju inte stämma. Så här ska man inte göra. Vi vispar här lite grann. Så måste vi få ner den här bruna skiten. Ska vi liksom använda det här på stekpannan? Alltså det väljer väl du själv. Antingen så går vi till baren eller om du vill göra något annat. Nej, vet du vad? Vi går till baren tycker jag. Okej. Okay. Jag ska bara vispa det här lite till. Ja, då går vi till baren. Ska jag ta med mig allt det här? Det här ser ju inte bra ut. Det här ser ju inte bra ut. Ja. Okej. Du ser ju liksom två där. Ja. Okej, okay, ja exakt. Ja, men man river choklad på toppen där, ja. Nej, vi börjar med starkisen. Starkspriten här. 1,5. Okej. Okay. Nej, fast nej. Jag kommer ihåg det här från förra. Man ska aldrig köra så här 1,5 och skit. Jag kör en 2 sprit. En 2. Står du skakad? Nej, absolut. Får jag börja om? Nej, gör jag inte. Får jag börja om här? Nej, du ska inte börja om någonstans. Och så vinet är ju bara säkert för lite smak. Så jag kör typ en 1 vin. Ja. Fuck, jag ska säkert blanda det här i stekpannan. Jag kollar bara lite. Jag kikar. Ah, vad är det du står och håller på med? Det här borde vara misconduct alltså. Du borde fan blåsa dig själv här. Åh, fy fan vad tjockt. Åh, fy fan vad äckligt. Nej Kasper, jag kan inte få förlora den här. Jag kan inte få förlora den här. Det ser ut som döden. Det ser ut som döden. Nej, okej. Åh, fy fan! Kasper. Åh, fy fan! Fy fan! Åh, fy fan! Kasper, lyssna på mig. Åh, oh, fy fan! Kasper. Alltså, det här är jävelens påfund. Åh, oh, fy fan! Jag vill inte dricka det här. Jag vill inte dricka det här. Åh, oh, fy fan! Åh, oh, fy fan! Åh, oh, jag får rysning i hela kroppen. Vad fan står du där och tjuvkikar, din jävel? Så tar vi lite choklad här också. Vi måste ju göra klart den, liksom. Så där då, mina vänner. Har vi en äggtoddy från djävulen? Nej, jag menar, jag har inga ord. Jag menar vad jag ska säga. Jag har inga ord. Welcome to the kitchen. Gillar du storköket? You know, my family is all cocks.
Din far är ju kock. Min farsa är ju kock faktiskt. Och min mamma har jobbat som typ kock. Så det är så här. Hög standard är på mig nu, säger vi. Men det vi ska göra är faktiskt äggtoddy. Jag visste det. Jag visste det. Och jag kan säga så här, det var svårt att missa vad du skrek om när man satt längst ner i byggnaden här. Ja. Nu när Linus körde. Jag fick ju ett tips av Linus bara. Aha. Temperaturen, kingen. Se till att den inte... Swing! Så det är bara att köra igång då? Hela dagen har vi inte på oss. Nej, okej, okay, men jag... King, får jag fan tänka lite? Absolut. Får jag göra det? Får jag bara tänka? Okej, okay. Socker här. Ja. Oj, det här är sån här... Det här var inte samma... Stark, pikant doft. Pikant doft där. Det var ju det där. Ja, absolut. Är det en skopa? Ja, men ja, absolut. Alltså, häfta lite. Okay. Så du fick alltså ett tips från Linus. Han sa, kingen, håll koll på... Håll koll på temperaturen, kingen. Okay. Det är allt han sa. Ja. Och sen det här... Hur många ägg tänker du att du ska använda? Jag ska ett ägg. Okej. Okay. Varför ska jag... Va? Jag ska du ha fler? Nej, jag undrar. Hur många ägg du tänker att du vill använda? Alltså, jag ska... Den hela jävla lådan. Nej, jag ska ett ägg. Okej, okay. Hey. Ja, kör på. Hey. Vem är det som har använt så många ägg? Är det du? Sådär. Du tänker äggvita och gula men lite mindre vita. Jag tänker på senaste drinken, nu, den vi gjorde nu. Det var mycket mjölk i. Så... Woo! Hur mycket tänker du? Fyra. Uh-huh. Och... Okay. Så här, se till när du vill gå ut till baren. Se till när du vill... Alltså, eller om du vill göra något mer här inne. Vilken spis ska vi köra på? Ja, du vill värma det. Ja. Okej. Okay. Ska vi inte köra? Ingen värme? Alltså, vill du värma så värm. Alltså du bestämmer ju. När du känner dig klar, då går vi ut. Nej, jag värmer. Jag tror jag litar på Linus lite mer än vad jag litar på dig faktiskt. Ja. Ah! Oj. Åh, fan! Nej, jag värmer gör jag. Men det är inte svårt att vara snygg. Oj. Okej. Okay. Jesus Christ. Tack, du brände precis mina. Fan, det blir äggrör av allting. Yes, what we're doing now is emulsifying the kanelstang in here. Yeah, we're making a very nice sauce here. Made with a lot of milk and huevos. Huevos, por favor. Okej. Okay. Like it. Tack för. Vi kliver ifrån. Absolut. Jag tänker, vi ska inte komma hit med er, så jag tänker att jag tar med mig allt det här. Nej, men Kåre, alltså... Alltså det här är under all jävla kritik. Jag har aldrig sett tre sämre människor någonstans. Alltså helt ärligt, fan, du gjorde för att bli äggrör då. Vad sa du? Jag säger ingenting. Okej, okay. I see you. You see me? I see you. Oh my days. En tvåa. En etta. Eller? Ja. Vad är det? En etta och en halva? Tvåa. En tvåa. Som pricken över iet, som en viss person skulle säga här. Nej tack, det är bra. Vad är det? Ja, det är bra. Alltså, jag tycker typ Kåre och Linus var sämst. Alltså, Samuel hade lite för mycket ägg. Resterande gjorde han ändå bra. Han satte den på... Han visste att den skulle vara varm. Okay. Välkomna, boys. Välkomna. Tackar. Jag kan säga det här. Det här är nog fan med det sjukaste jag någonsin har bevittnat. Jag tänker att jag går igenom alla här. Samuel, du använde ju två äggulor. Sket i kanelstången. Ja. Och tog den här jävla diskmedlet och spräde mig i ögat. Ja, men vad fan? Med dålig stil. Ja, men det blir alltså, värre. Det blir värre. Ja. Linus Backman. Ja. Han körde i... Vad fan körde du in? Du körde i två äggulor. Två äggulor. Men jag hade kanelstången i. Så han hade kanelstången i, så körde han mjölk och så körde han två femmer. Ja, två femmer, så 10 centiliter. Det är rätt, så det är, ja, så det är två rätt. Korrekta moment. Ja. Så han står ju, du vet, där inne alltså, och vispar. Och jag kollar liksom på han och bara, okej. Okay. Och så han bara, men jag är redo att gå till baren. Okay. Han har inte värmt den. Okay. Så klampar vi ut hit och han häller och det är bara, alltså det är en... Alltså jag tror det är sjukaste jag har sett. Ja, det i hela mitt liv. Det är fan det vidrigaste jag någonsin sett. Alltså, du förstår att det är bara äggula och mjölk. Alltså, jag rös i min kropp. Cornelis, han hade ju en äggula. Lite mindre socker. Fel med mjölken. Ja, det var ganska fel. Ja, det var väldigt fel med mjölken. Väldigt fel med mjölken. Han hade kanelstång green. Han värmde ändå upp den. Så här ligger det till. Ni alla tre var helt jävla bedrövliga. Alltså, det är fan med det värsta jag sett någonsin på det här. Alltså, det var så vidrigt. Jag själv, alltså, jag har aldrig druckit. Så skepp och hoj på er. Okej. Okay. Den var typ arg. Alltså jag vill inte välja en vinnare. Alltså nej, för det här. Nej, alltså. Det var så skarrigt. Men!
Jag säger som det. Linus sa till mig att byt ut min mot Korre så får du 500 spänn. Nej, vänta, lyssna. Men så här, Korris var ju lika jävla värdelös. Hade du sagt mot Samuel, då hade du vunnit. För Samuel vinner den här tärningen. Yes! Papperskorgen är där framme. Fuck, mannen! Och fy fan! Ta mina bil. Alltså så här, du har papperskorgen, du behöver spy. Här har ni ett glas vatten. Vet du hur starkt den har varit? Alltså, jag pallar inte. 3-2-1. Oh my god. Den ska ju ner, så är det. Åh, fy fan. Kommer du spy? Han kommer spy. Oj. Jag joinar här. Alltså, inte hela, bara en liten taste. Bah! Ett svep. Det står i skottlinjen här, alltså. Åh, fy fan, jag ser dina ögon. Alltså, en gråtig typ. Han svarade det. Ja, men sådär då. Då ska vi faktiskt göra sista drinken. Vi kommer göra en liten mix här, så vi kommer göra en drink och så kommer vi göra en shot. Samuel har 2 poäng, Cornelius har 1 poäng och Linus har 0 poäng. De alla 3 är ju bedrövliga. Sämre får man ju leta efter. Det kommer dock vara svårt att hitta, men det finns väl någon stackare där ute. Jag tänker att vi ska börja med glassen Iglo som vi kommer köra. Det vi kommer börja med är faktiskt 3 centiliter av sourfish cola kommer vi köra. Och så kommer vi använda oss av 2 citronjuice av Värna. Tack som fan, den här fick vi hjälp med. En 2 på den här med kommer vi att köra. Och så kör vi lite Bacardi Razz. Den här Bacardi Razzen, vi kommer bara ha en bar för att få lite... Dock vet inte fan om vi behöver det. Jag tycker bara det är jävligt gott alltså. Så vi kommer köra en 1 på den här. Vi börjar med att kyla ner glaset. Medan vi ska skaka. Och så fyller vi upp. Ska vi skaka den här? Garnityr, så kommer vi att använda oss faktiskt av kolanappar. Så vi kommer fylla upp den här med kola. För att få lite topping. Och så kör vi ett sugrör på det. Kolanappar. Haribo här för fan. Sura. Så den här, det kommer ligga på toppen, så vi vill gärna blanda runt det. Annars blir det så jävla tråkigt. Lägga ner lite fint så. Runt. Så kan vi köra hot shot. De kommer inte få använda att... En skift, utan de ska få köra på det gamla hedliga sättet innan det fan uppfanns. Precis, 2 lyckor 43. Så kommer vi behöva lite kaffe. Och då, mina vänner, om ni inte har något hemma, vrid den lite och så börjar du lite långsamt. Kommer jag att lägga sig på toppen? Om man inte har stadiga händer här, så är ni doktorer, då kommer ni ha jävligt bra med här. Sköp och hoj alltså. Sådär, glassen Iglom kallar vi det för och så kör vi en hot shot. Predictions, vem som kommer vara sämst, det tänker jag redan lägga nu. Alltså jag tror på Linus, det gör jag. Det är nog Cornelius. Det är nog Cornelius, men det går ju till rykte om att han fuskar och söker upp på sin telefon, men det får vi snart se. Ja, tjena förresten. Ja, tja. Vad är en dubbel där? Måste alltid vara så jävla mycket grejer. Alltså så här, det är inte så mycket egentligen. Skämt du? Jag förstår att du behöver att det måste processas i din hjärna, men ja. Det är inte så jävla mycket. Nej. Du ser vad jag har gjort. Så det kommer vara en dubbelgrej vi ska göra. King M. Det kan vara den fulaste hotshoten jag sett. Hur har du skiftat lager? Ser du något gult där? Ja, absolut där nere. Ja. Vänta, okay. ska du komma och pissa på mig? Ja, men man måste liksom... Ska du komma och pissa på mig? Ja, då? Ja, okej. Okay. Okej, okay, men det ska bli så jävla kul att se dig göra en. För vet du vad man kommer inte göra? Man kommer inte få använda någon skedjävel för att skifta. Skämtar du? Nej. Hur ska man få göra då? Lista ut det! För jag har ett sugrör då? Absolut inte. Du kommer inte få använda det. Du ska göra din hot shot. Och du ska göra glassen Iglo. Jag kallar den för Iglo. Men är du tokig med hotshoten här? Absolut inte. Jag vet att Kasper har kommit fram. Han har sagt en grej att man ska alltid isa glaset. Så det kommer jag göra nu. Pluspoäng, eller hur? Jag kommer börja med... Jag gör ju drinken först. Alltså jag tänker så här, Samuel. För ditt bästa. Aha. Du har ju 2 poäng. Ja. Cornelius då, han har 1 poäng. Ja, jag vet. Och Linus, han är ju längst ner. Jag behöver inte vinna den här rundan, men så länge inte Korre vinner den här rundan. Jag tänker så här, vill du gå för vinst? Självklart vill jag gå. Ja, jag tänker, det är ju 2 i rad. Ja, det är 2 i rad då. En 2 den här. Absolut. Ja, nice. Schysst. Vet du, jag tror det är 2 av allting. Ja, jag ser ju direkt här att den här har du inte använt mycket av. Lär det vara typ en 2. Men det är typ rimligt. Alltså, då är jag 4 starkt. Alltså så här, du gnällde lite innan om att det är sämst att vara först ut. Ja. Men är det verkligen det? Inte alltid. Nej, nu ska du stå och köra din jävla Big Brains of the Week liksom. Exakt. Där, 4. Tänk lite så här, det är ju säsong.
Vad sa du? Va? Nej men kör på, skaka på. Du kommer den explodera. Nej, har du ju cola? Nej, den står ju där. Ja, exakt. Ja. Nej, då kommer den inte explodera. Men varför det lät? Det är något ljud. Jag vet inte om man vill stå i en trekvart för att få sin drink liksom, ja, nej, nej. Från dig. Just det, nu skickar jag ut den här. Här. Exakt. Eller kan jag skicka in den här igen? För det är inte någon hygiengrej egentligen. Eller hur? Förstår du vad jag menar? Jag skulle kunna skicka in den här igen för att spara på is. Jag kommer inte svara på det. Nej, jag tycker det. Ja. För nu är glaset kallt och det är det allt handlar om. Så. Okej. Toppa med lite sådär. Jag tänker bara ställa en fråga lite så här medan jag ändå håller på. Ja. Alltså du vet, man brukar ändå inte använda isen som man har skakat med. Varför då? Ja, det är sant. Ja, men vi hade ingen sån här grej nu. Hur gjorde vi förra gången? Ja, men då får du ju säga det. Men du kan ju för fan tänka själv. Ja, det gjorde inte jag då. Ja. En nalle, vänta, jag kommer göra så här. Så. Okej, jag gillar ändå... Jag fick två, eller hur? Är du tanken där? Jag gillar ändå tanken. Där har du min drink. Kreativiteten. Ja, exakt. Det är så det är ändå lite plus där. Ja, tack så mycket. Du är inte klar. Nej, jag vet. Nu är det en hot shot. Ja. Kaffe. All right, kingen. Nej, men jag... Vänta. Du pissade ju på mig. Ja, du kör bara direkt sådär. Ja, men vad fan? Nej, men det är inga problem. Va? Absolut, du bara köra. Ja, kör. Inga konstigheter där. Så kan du säga till mig hur många centiliter det här till. En och en halv. Jaha, ja! Vadå då? Ja, en och en halv. Vadå? Se på fan. Okej, nu är det kaffet. Och jag får inte... Nej, jag tycker det är dålig stil som det fan. Det är inte alls. Men jag har aldrig sett någon göra en hotshot utan att använda sken. Hur gör du? Jag har ingen aning. Ja, det är bara för att du är en nob. Alltså, undrar om man kan typ så här vinkla den här på något sätt. Vet du, jag ska testa det här. Det kanske är vinnande kommentar. Okej, ser du kingen? Ja, jag ser ingen gud, jag ser ingen likör 43. Skämtar du med? Jämför med din! Bror, vart då, säg! Du är blind, kolla din. Nu. Vänta, är du sjuk i hela huvudet, människa? Ja, men vadå? Kan vi få en insomning här? Ja, men vadå? Ja, jag är inte ens klar. Nej, absolut. Bort med den. Nu är du bara dum, tycker jag. Absolut inte. Vad är det här då? Är det någon sås eller? Ja, det är vitlökssås faktiskt. Nej, det är grädde. Vad har du gjort med den? Ingenting! Det är någon klump här i. Du, förresten. Jag tror att jag behöver ta in de här två opartiska människorna. Vänta. My guy! Du står så här. Alltså, vänta, du står så här. Hallå, jag kan inte använda den här. Ja. Och samtidigt så står du och håller den här. Ja. Men varför? Jag kan inte använda den här, men den här är helt full. Men, vet du vad du brukar säga? Allt på brickan ska du använda. Det var inte på brickan, den stod ju här. Ja, exakt. Hur ska jag veta om jag ska använda den inte på första? Och sen får men du behöver grädde, den står ju här. Ja, men säg till mig att det tar men du kan väl använda hjärnan, bror? Den är så snälla. Ja, jag går ifrån. Ja, snälla. Totalt, alltså. Och sen här var god åtminstone. Ja, det var det. Tjena, chefen. Alltså Linus, jag sa det faktiskt till kameran att jag tror fortfarande på dig. Du har 0 poäng. Men jag vet vad det går för. Jag tror att du kan ta hem det här. Mannen, jag mår skit. Alltså efter den där, jag kan säga att jag har varit på toa typ 3 gånger och varit så nära på spy. Alltså jag mår så jävla dåligt. Vi börjar med lite kaffe här, Kinga. Tänker du att vi... Fuck, vad svårt det kommer bli när man skiftar. Okej. Jag kommer bara hälla på lite den här. Det blir en... Inte riktigt en tvåa, men en tvåa. Ganska exakt en tvåa. Ja, men hur i helvete ska jag skifta den här utan att använda en sked? Tänk att jag häller över... Nu börjar han redan kolla bort. Nej, men det såg bara kul ut. Nej, men nej. Okay. Att du skulle använda jiggen för kaffet. Att jag lutar den lite. Är du säker på det där? Alltså Kasper, kan... Nej, men jag frågar om du är säker. Men jag gör det här för ditt bästa, Linus. Gör vad då? Står och tvekar på allt jag gör? Det gör jag inte alls. Fuck. Ja, det blir skit. Sak samma. Det åker ner i botten i alla fall. Alltså det här kan bara dra till helvete, jävla äckel. Varför får vi inte använda rätt verktyg i baren? Det här är sjukt, jag säger. Ja, men inte heller sked. Skitsnack. Okej. Okay. Kolla på klippet! Jag har inte använt sked. Vi börjar med att kyla det här jävla skitglaset. För jag vet redan att jag har förlorat. Kaffet kan dra åt helvete. Ja, vi har shaken och vi har 76 olika grejer här.
Jag ser att vi har den här rackaren som vi ska jobba med. Lukta skit. Köp inte den här. Oj. Jag tycker det är asnajt att förklaga. Ja, vi kör ner en två av den här. Varför har du lagt skopan där ens? Det är inte jävla hygieniskt. Nej, en femma av Bacardi Razz. Femma, sourfish cola. Den här. Man vill ju att det ska smaka lite cola liksom. Cola är alltid. Det blir väldigt starkt. Var det femma, femma och tvåa? Och så kör vi en tvåa citron king. Jag tänker han du serverar till, vill du att han ska hamna på Maria Pool eller Maria Ungdom? Ja. Alkoholförgiftad liksom. Kommer ett leende. Gud vad jag älskar att stå i den här baren och ha Kasper som domare. Om vi kan få in en ny bartender till nästa video så hade det varit jättekul. Vad fan sitter du och säger? Jag kan säga så här. För det där jag ser rött jävla kort och du kan gå hem och sova efter det här, förstår du det? Okej, det kände jag egentligen. Jag måste ju straina lite. Oh my god, vad stark den här blir. Och så har vi lite Coca-Cola Zero här. Toppa med den, så lägger vi ner. Har vi någon tång här vi kan få jobba med? Ingen tång, utan vi kör på fingrarna. Ja, okej, ja. Det gör vi. Så det är okej den här gången, men inte med sockret. Ja, men det är lite skillnad där på att du maler ner dina snuskiga jävla tassar i sockret och rör runt. Och sen tar du det och bara kastar. Du förstår att han som kom in här och köper den, han är ju jävligt nöjd. Han fick ju mycket sprit för pengarna liksom. Och chefen kommer ju antagligen men, sparka mig. Ja, exakt. Och han ligger ju sen i ett hörn och spyr. Man kanske har en rolig kväll. Ja, det tror jag inte. Nej. Han lär bli malpumpad. Får man smaka lite av den? Absolut. Får jag göra det? Ja. Den var riktigt god faktiskt. Den var det va? Den var jättegod. Jag tycker det var lite tråkigt att du gav upp så mycket. Det kändes som att efter du failade med shotten så var det liksom, amen, fuck it liksom. Skit i det här. Nej, den här gjorde jag faktiskt mitt bästa. Jag det kändes det. Inte som det. Nej, men jag gjorde det. Handen på hjärtat, jag tycker ändå att jag gjorde den här bra. Nu när det är så gott. Den här shotten, den ser ut som 7 svåra år. Och den här drinken, jag lär bara bli full bara på att smaka på den. Men det ska bli intressant, Cornelis kvar. Jag tror att han kommer floppa. Sup, sexy boy. Läget. Hur känns det? Du har ju en chans att vinna. Första gången också! Hur känns det? Ja, det känns bra. Ja. Det känns bra. Just nu är man lite ser liksom. Man har stått här i några timmar faktiskt. Hur känns det med den här äggtoddyn och svepa den? Ja, nej. Nu svep 2 drinkar i rad. Det är som en sten som håller på att lägga sig här. Det var lite äggrör och whisky och... Ja, jag vill typ snacka med om det. Vad är det som händer här? Nej. Varför får alla ni panik så fort ni ser det här? Är det den eller den jag har i hotshoten? Det är vaniljlikör i en... Sluta titta på mig sådär. Den här killen är så jävla jobbig. Alltså jag hade nog varit lite... Jag hade nog varit kanske lite försiktig. Alltså så här, du får tolka det jag säger, men jag ser. Jag försöker bara hjälpa dig här. Nej, inte så. Det skiter jag fullständigt i. Men liksom att du tror att det är en viss sort. Kör igång nu för fan! Ja, men menar du att jag ska ta den riktiga sorten? Va? Jag fattar inte vad du menar. Alltså att... du tror att det är en viss grej. Det kanske inte är just den grejen, tänker jag. Säkert filosofiskt här. Som sagt, du tror att det är en grej. Det kanske inte är just den grejen. Men vad fan menar du? Säg med ord! Och om du fan inte kopplar nu. Vadå? Vet du vad, vi sätter igång med drinken här nu. Jag orkar inte. Jag blir helt koko av står jag nu. Jag blir helt koko. Vad är det som händer? Börjar med drinken nu. Is, domrar. Wow, Cornelius. Fantastiskt. Att du lär dig så mycket grejer. Och att stå med världens bästa bartender. Wow. Bas med Bacardi. 3 Bacardi. Absolut. Okej. Man tänker lite när man jobbar i baren, så att säga. Jag kikar. I'm on the watch. Ja, killen är så sjukt rolig. Du tycker att jag är rolig? Alltså jag tycker det är kul, men när man står här, det är så här, kameran är på och det är så här en jobbig person som står bredvid och bara, osäker. Är det eller? Okej, vi kör en 3, surfisk. Absolut. Citronjuice. Ja, snyggt där kringen. 3 där. En 3 där med. Så 3. Och sen här vet jag inte riktigt. För, okej, sten, sax, påse, pojken. Om du vinner tar jag den. Om jag vinner tar jag den. Jag har redan gett dig de tipsen. Okej, du får, jag driver inte du. Du får 300 kronor swish om du säger vilken flaska jag ska ha i den drinken. 300 kronor. Alltså, det här Cornelius. Jag har redan gett dig de tipsen som går. Och sen att du inte kopplar, det kan jag fan inte göra någonting åt. Ja, men vad fan, jag är ingen bartender. Nej, jag sa det. Fan. Nej, men absolut, vi kan köra sten, sax, påse om du vill. Ja. Bra. Ah, så om jag vinner, vilken flaska tar du då? Då tar jag den. Okej, och om du vinner, då tar du den. Är det bara 1-1? Nej, vet du vad jag går.
Jag orkar inte ens hålla på mig. Är du säker? Ja, nu kör vi sen. Ja. Så. Skulle du säga att du känner dig typ psykad? Så du är jobbig? Känner du det att du blir så alltså, psykad? Alltså psykad lite grann kanske. Mm. Jag skickar ner glaset där. Varför inte bara skicka ner isen i den vanliga isen? Men den är ju äcklig. Jag vet inte vart den här glaset är. Men varför är den äcklig? Den har bara varit i ett rent glas. I alla fall, nu börjar jag här. Så jag tänker nu toppar vi med cola här. Ja, absolut. Kör lite till. Så, kaffe. Kaffe. Man ser att du är koncentrerad. Ja, jävlar nu. Vart du? Det här är varmt som fan, grejen. Nej, ja kanske lite. Jo, den här klarar sig. Den här klarar sig bra faktiskt. Ja. Och sen har vi gräddan där. Viktigt. Kanske lite mer kaffe kanske. Satan vad du skakar. Så jävla smör eller? Jag är bara med smör. Vem var det som skakade? Ja, ah, som du bara hade gått till Specsavers. Ja, ah, där. Ja, ah, men det är nice. Det här känner jag inte, Kasper. Nej. Vad gäller med det så? Du lämnar det så. Jag kan säga såhär. Hade jag beställt en hotshot och fick in den här. Då har jag skickat tillbaka in i baren. Fattar du det? Ja. Wow, det gjorde ju så jävla mycket. 110 kronor nu. Alltså du hade fått betala mig för att jag skulle ta den där. Alltså det är så skönt. Alltså jag vill bara... Jag vill hem. Det här är Samuels. Fan vad hemp är min! Nej, du har inte gjort något med. Absolut inte. Det här är Linus och det här är Crayola on the beat. Så vi säger så här att det här är ett likör 43 glas. Så du häller in Galliano, du tar kaffet, vänder på den så. Det var det jag gjorde. Och håller sakta. Ja, det var det jag gjorde. Ja. Sen kommer den lägga sig. Du gjorde rätt! Ja. Men du fuckar upp med grädden. Ja, för jag valde fel tub. Ja. Det är det enda. Ja, han sa det också. Ja, du valde fel tub. Fan, annars, hade du, alltså. Annars hade du satt den. Ja, jag kommer ju bara liksom gå på smak här. Det är ju en tight ledning här. Det är Samuel med 2 poäng. Corey med 1 poäng. Linus, my brother. Jag vet inte om det är en tight ledning eftersom Linus har 0 här, men... Ja, men grejen absolut. Är att alltså, sista drinken, den brukar alltid ge pluspoäng. Trevlig. Ja, men trevlig är den ändå, måste jag säga. Eller hur? Den var den inte är ändå trevlig. Den är ändå trevlig. Eftersom att Corey, du inte vet hur man blandar så får jag blanda åt dig. Ja, det där, det är väl ett minuspoäng. Ja, det där är fan minus. Ja, men jag har ju det i åtanke. Okay, jag tycker det är en upplevelse. Ja, jag nämner det. Jag tycker det är en upplevelse åt kunden. Går vi över till nästa? Och det var inga kommentarer alls där. Alltså min ser ganska grumlig ut, eller gör varför är den? Nej, det gör, nej, det gör den inte. Fan, men den är äckligt ord att använda, att den är grumlig. Grumlingar. Ja, men du vet när du simmar under vattnet typ och så ser du ingenting. Ja. Ja, den var bra, eller hur? Den där måste ha varit riktigt god. Så här, jag kommer faktiskt inte berätta vem som vinner den här nu. Men vad fan? Nej, men det ska bli lite spänning. Det ska vara lite, jag vill se lite jävla anda, lite jävla hjärta för fan. Så här ligger till. Jag har 2 poäng. Corey, 1. Ja. Och jag har 0. Ja, men jag säger bara att det är jämnt och ni får tolka hur ni vill. Nu ska vi alltså göra vår egna drink. Precis. Hur många poäng kan vi få på dem? Det beror på. Det här är det bästa momentet. Det är det roligaste. Nu kör vi. Ja, det här är det värsta. Det är roligt. Nu jävlar, nu ska ni åka. Nu ska ni åka på spör. Nu är det dags för mig att göra min egna drink. Det här är ju det här momentet där vi får fria händer. Vi kan lalla sönder, fått Kasper att dricka de absolut sjukaste grejer ni kan tänka er. Siberiasnusen är en drink, öppnar upp påsen och häller i Sib och blandar runt den med någon glass liksom. Kallar det för Sibbeskruven. Kul. Ja men ATV, avgaser, bullens pilsnekorv. Var det va? Ja det var du, ja. Så här, allt jag ville idag är att Cornelis inte vinner. För han har aldrig vunnit. Jag tror fan jag kommer göra något bra idag. Där är jag. Vi börjar med is. Kasper gillar ju sån här, Kasper gillar ju sockerdrinkar vet jag. Älskar socker. Men kör lite mer. Han gillar socker, som sagt. Köp den här pappersvodka. Okay. Ja, den luktar godis och han gillar godis. Det blir bra. En 2. Det blir fan en 4 här. Socker. Ja, vi behöver lite sån här också. En skvätt bara. Där. Nej! Jag trodde... Jag trodde det var en sån här kork på den. Jag får be om. Nej, jag får be... Vadå nej? Då får jag hälla i lite mer vodka.
Typ sådär. Alltså jag måste ju bara göra drinken större liksom. Vänta. Bastantrackare. Is. Nej! Ja. Vänta, vi vänder på den. Sluta garva. Sluta garva. No cap. Ingen hatt eller mössa. Inte illa. Samuel, V2s grenadin. Noll poäng. Det är första gången i någonsin som jag har varit med som jag har haft noll poäng så här länge. Lite kul ändå. Det var intressanta val av drinkar och... shit, man kan fan göra fel alltså. Det var det. Jag hoppas på att sätta några poäng här i alla fall. Så jag kommer börja med att kyla det här highballglaset lite grann. En personlig favorit när det kommer till grogg. Simpel och bara, jag tänker så här lite. Man ska ut skidbacken, afterscreen. Man skickar i sig något snabbt gott. Då har man ju Jäger och Red Bull. Men jag tänker med en liten touch av sourfisk cola. Kasper kan gilla det. Han gillar sourfisk, han gillar Red Bull. Han gillar liksom det här söta, det goda i livet liksom. Så vi får hoppas att han förlåter mig för de hemska groggarna jag gjort idag. Jag tänker vi börjar med Jägern. Vi kör en 4 Jäger. 4 där, smack. 4 sourfisk cola också. Nästan en 5. Sådär. 2 med sockerlag för vad fan lite socker. Det vet jag att Kasper gillar. Han är en riktig godisgris den här rackan. Och han kan behöva bli lite sötare efter sina hårda kritiska ord idag. Skakar vi. Vi är glada här i baren. Det är bra musik i tubaduren. Kör lite fräsch is för första gången idag. Jag brukar inte sumpa på det där, men jag gjorde faktiskt det förut. Jag tänker att det är lite isar i så vi skiftar den här jäveln. Så kör vi typ sådär någonting. Energidryck av valfri smak. Idag blev det Red Bull. Rör om lite grann. Och ingen garnityr idag. Det här är en drink som bara ska förtäras och bli pigg utav. Så jag tänker att vi... Men jag tror han kommer gilla den här. Jag tror han kommer gilla den. Boom. Där har vi min Jäger Red Bull 5.0. Det är mycket snack som går omkring om att jag ska förlora. Människor vill se mig förlora. Ett poäng. Jag ligger inte sist som en viss person gör. Jag kommer göra min drink väldigt, väldigt lätt. De här jävla clownerna här bak håller på och viftar med händerna. Men jag bryr mig inte om det. Det är is i shaken. Kanske behöver ni lite is i glaset där. Bacardi här. Känn skön. Skön trea. Skön trea sådär. Oj, oj, oj. Lite mer trea där, men jag gillar att göra kanter. Citronjuice faktiskt. Tänker vi köra en jämn trea där också. Känns sån. Sen vill jag sur fisk här. Och då kör jag faktiskt lite på vibes här. Kör på vibes. Åh, gud vad kul. Jag vet inte om du ser det, men det är lite så här små korn i den här. Så här svarta korn som bara glider runt där i. Okej, så vi tar och avslutar med en liten skvätt Coca-Cola Zero i den här faktiskt. Bara liksom så här toppa lite så här. La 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 la. Mm, fantastiskt. Det här är min drink. Fisherman's Friend. Här har du den. Ah, men vad fan är det här? Ja, jag vet inte. Vi kommer inte säga vem som har gjort vilken. Jag har sett allting och vi alla sett varandras. Det är ingen punkkula, det är ingen Siberia, det är inga ATV i den här. Det är inga fulsaker den här gången. Nej. Utan det är ganska rena drinkar faktiskt. Ja. Alltså det är typ svårt att tro, men alltså så här, visuellt sett, det ser ut som att någon har... Ja, va? Nuttat i den här. Jaha. Mm. Det gör det. Ja, det är inte det. Men det kan ju vara gott. Du är en jävla chicken varje gång du ska dricka de här. Men idag då vill jag fan att du tar en ärlig klunk som vi brukar säga. Eller hur? Nu dricker du. Fy fan vad det här ser äckligt ut. Vatten ser ju gott ut. Det här är Jäger. Det här luktar bara skumt. Alltså. Det här luktar typ Averna, lite sourfisk. Vilken jävla chicken alltså. Ja, det är helt otroligt. Vi har stått här och druckit ägg och skit liksom. Ska det vara en ärlig klunk? Var det en ärlig klunk? Nu kanske en ärlig klunk kommer. Ändå ärlig. Oh, han dricker den. Ja, men, det där oh my inte. God, mannen. Han drack den! Han drack spad! Shit. Bajset.
Alltså jag ska vara helt ärlig, den här ser värst ut. Kingen, kan jag säga så här nu? De du har druckit, vad står de på för något? En barmatta. Aldrig i livet. Nej, jag skojar. Jag var nära på att hoppa över och göra Superman i ditt ansikte. Alltså, fy fan. Alltså den här ser bara vidrig ut. Nej. Vill du ha papperskorg igen? Här, va? Här har du honom. Vad fan händer? Hur fan att du hade det där i din käft? Hey. Alltså. What the fuck? Så illa. What the fuck? Vad var det då? Vad det var? Ja, men beskriv! Beskriva texturen. Väldigt sött. Och man kände ju bara att det bara vispgrädde. Alltså vänta, ta upp papperskorgen igen alltså. Jag tänker fan. Jag måste ja, ändå... ärlig klunk. En ärlig klunk, ingen. Var en ärlig klunk nu. Du ska svälja det där. Jo, vad du går. Nej, förlåt. Alltså nej, det går. Nej. Kattspel med bajs. Okej, den där har jag gjort. Och jag tyckte fan den var god. Utan att kappa, jag drack den. Sjukaste smaklökarna du har. Så. Men grejen är, du käkar också bara... Alltså, du käkar också på död kossa hemma. Det är det du käkar. Ja. Ja, och det är små... Alltså, jag kom in i... Nej, jag kom in i lägenhet en gång. Ja, men det här är jätte... Vad fan är det här med saken jag gör? Okej, ja, men det är dina smaklökar. Fan vad du ljuger. Nej, det smakar bara grädde, alltså. Nej, det gör det verkligen inte. Men, det är vad jag tycker. Mycket hets här. Nu suger han i sig hela... Han svalde det. Oj, det är på väg upp. Var godare nu. Ja, jag har bestämt mig. Mm. Det är den här. Okej, vänta. Så om min lilla hjärna får tänka lite, det betyder att jag har 2 poäng, Cornelis har 2 poäng och Linus har 0. Oj. Det är första gången. Nej, du var helt nollad! Nej, alltså, den här var bra. Den här var bra. Men det var lite för mycket jägersmak. Ja, då står vi här ute. Det är kallt som fan. Vi är 08, vi är inte vana med kylan här uppe. Som det ligger till då, fjärde rundan. Den vann faktiskt Samuel. Yes! Jag vill bara säga det. Yes! Den som vann då den egna drinken, det var faktiskt Cornelis. Men det som hände här, det är dock att Cornelis gjorde en jävligt tråkig drink. Eftersom att du typ i princip härpade min. Vinnaren av drinkduellen Afterski är ingen mindre än Samuel! Yes! Tack så fan! En vinnarbild! Såja! Stort tack! Stort tack! Till Tandodalens världshus! Yes. Tack som fan! Ernie Sälen kom förbi, de har restaurang, bar, afterski, allt möjligt, nattklubb på måndagar. Jag kommer vara här i slutet av mars och 20-21 april. Det kommer bli fucking amazing. Vi hörs och vi ses. Tack som fan. Tack. Hej.